Det är långt ifrån. Hallå, hallå! Hallå! Nej, då funkar jag inte. Så är det. Vi ser jag inne hos mig faktiskt. Och Lisa är första gången här inne hos mig. Så, jajamän. Det är bara det. Och då sitter här om det till och med också det. Sen nu, Victorias nya granne är inne hos Victoria för första gången. För missade den här vloggen. Och det är ju Lisa, jag hade just det, jag hade just. Jajamän. Lisa är en av dem som jag, ska säga så här. Första gången var Lisa flyttat in hit. Då vet jag inte så mycket, men nu, vad händer? Jo, jag vet fast vänner faktiskt. Jajamän. Och det var det, hon är med mig på kanalen. För att jag och Tindra har ju den här kanalen tillsammans. Så har jag en till video nu, och det är Lisa faktiskt. Tackar, tackar. Och inte bara det, jag måste bara säga det nu, jag går fram till er. Och du vill se mer av mig, så kommer det kanske faktiskt. Och Lisa bakom min rygg. Ja! Ja! Och... här är jag! Precis. Här är jag! Fattin! Åh! Oh, hey. Oh. Ja, hallå! Hallå! Så är jag. Och du ser... mig och... Lisa! Jajamän! Så var det en till dag senare idag faktiskt. Och det, om ni inte vet så har jag mig hyllig här faktiskt. Här ute har jag en utplats med du vet, en odling på gång. Och det är nämligen så här att det är... Oj, oj, oj! Så här är att jag har varit rabarber, sallad, snart blommor på gång. Och purjolök och det var det gräslök. Får jag sa en sak? Och det var det. Jag tycker att jag har hennes klänning. Nej, det är inte fin, hon håller det gör ingenting. Hon är ändå fin ändå, även. Men det var det, jag har ju själv en sån här klänning. Fast här hos mig i det rummet. Så om ni vill se mig i sån här klänning, så kommer det nästa vlogg. Jajamän! Jajamän. Jajamän. Perfekt. Perfekt. Och, ja, det är kaffe den igen. Ja, skumtomtar har vi fått. Precis, och det är ingen varning heller. Det är jul! Mitt sommar! Mitt i mitt sommar fick vi skumtomta! Hallå! Hej, exakt! Smaka på den du! Exakt! Det var det faktiskt... Och vi kommer blogga till halv åtta! Innan hon åker hem! Exakt! Så kommer jag vara med henne under hennes blogg. Precis. Och jag passar på att säga att Lisa tar medicin så här. Lisa ska inte säga det sen. Fast de medicinen säger det faktiskt. 2027. Det här står faktiskt kilo ett julskum. Skumtomta. Precis. Bring in hinder bear. En ananas. Och det är en tomt som är gitarr faktiskt. Sen på den ni. Så om ni söker dem någon i jul. Inte sommar. Inte sommar men vi fick dem och så. Ja. Jag bara, okej. Okay. Tack för den. Ja. Ja. Skål, jag kommer. Som ni vet, Sara är väldigt läckrad. Ja, det är hon. Tala om det. Ja, det har hon även skrämt. Helene däremot. En gång här ute, en gång öppnade dörren. Och precis uppe bara, va? Jag var på till. Och Sara gick ut en gång. Bara, hej Sara, det här var... Woho! Så här var helt... Jag har skrämt henne också, Sara, flera gånger. Och det har jag lyckats med. Jag måste berätta en sak, på tal om det. En gång när Lisa skulle satt i soffan in och säg. Och Sara skulle göra en grej då. Och så kollade upp Sara, det här. Och hon skulle upp så här. Men det gick inte så bra för henne. Så hon bara dog i huvudet i skåpet istället. Ja! Ja. Jag blev avskarvad när hon dunkade huvudet rätt i mitt skåp. Jag har sagt så jävla roligt ut när hon var gröna in i huvudet. Och jag sa akta dig. När hon drönade huvudet in i sitt skåp. Jag tar en drömma. Har ni en drönare som har en flygvärd? Om jag har det. Kom till ner för. Om ni har drönare så kommer ni ha en drönare. Ja. Så om ni
Vill jag? När hon rapade mig till roggen. Men det hände en gång till att just, det var hon själv är det. Men Tindra, min bästis, som var, min, har varit min sambo. Är hon där idag fortfarande? Hon däremot hörde en gång, Tindra, min bästis. Hon däremot hörde två saker faktiskt. När jag var både kvar hos mina föräldrar. När jag kom på Paris of Caribbean. Då rapar hon mig till roggen. Så det här gjorde hon då. Som jag orkar göra nu. Till jag låg i. Och hon svimmar här inne. Och jag vet inte vad som hände med henne. Hon har fått en damp tror jag. Det är sant. Ja. Jag tror att hon fått en damp. Det här nästa vlogg är inte om oss två, utan nästa vlogg är inte om oss dock, utan då är jag och Mattias mamma att göra. Och det var det. Och det ser mer av min hylla, eller en sak, vet jag inte. Exakt hörrni. Kabam! Det här. Och det var som min picknickkorg som fick i present. Och det ser mer av den här igen. Så kommer jag vara just till det jag gör en ny vloggar. Faktiskt. Gubben i rådan. Så om ni ser mer av min korg. Eller av Lisa igen. Eller av Tindra. Nu börjar jag inte med allt. Och om ni ser mer av Tindra, eller så, eller min mamma. Så kommer jag också med vloggar. Så tryck oss vloggar. Vlogga eller prenumerera. Där, shit. Fes du nu? Va? Fes du där? Nej. Jag hoppar under, hoppar på sidan bara. Ja. Man lär sig om att du gjorde något annat. Om ni vill se mer av mig, så kan jag inte se. Om ni har betalat om det, så här. Det finns en dans ute i Macarena. Och det kan jag. Jag tänkte att jag kan göra det bara. Nej, Macarena. Det är enkelt. Jag måste på tass. Jag vet inte ens, ska jag gå in till mig eller? Jag ska bara på toa. Okej. Jag kommer. Yes. Och det ser mer av mig som kommer att se. Det ser bara på toalettet bara. Men jag ska säga avsluta den här vloggen nu. Men om det ser mer av mig så kommer det självklart. Jag kommer till vår vlogg sen. Men vi lutar fram till mig nu. För jag och Lisa kommer att vlogga ännu mer. Jag kommer att ha kontakt med Tinder igen. Men om det ser mer av mig så kommer det självklart. Vi glömmer inte vad vi gör nu. Vi ses, glad sommar.